vad jag gör idag ska vi köra lite och Mario Kart Wii Special Cup med Yoshi. Det är så mycket en bra start här. Det var att klättra upp sig till första plats. Oj, skit en bomb, en bomb! Gud. Oj, shit. Det händer redan skitmycket här. Hej. Så ska vi ta bort ett item här. Jag fick mitt item. Och jag leder. Kör vi där. Bästa poke som dansar. Första itemet. Nej, vad Luigi kör om. Nu ska vi ta fram bananen. Han körde på den. Det är lugnt. För det är kan ändå inte göra någonting. Så nu tar vi fram bananen och jag måste färdra. Så ett skal. Oj, en svamp. Nej, jag ser. Kör bra nu. Får inte köra bort dig. Yeah! Yoshi, Gina! Okej, pal! Åh, nej, nej, inte på bananen! Okej, till bananen, nej, nu får vi inte köra för snabbt i kurvan här. Till box på vägen. Yeah! Poking! Yes, gör ingenting. Åh, nej, nej, nej! Åh, nej. Och Luigi får inte vinna. Bort med dig! Test. Kom igen. Yes, tre bananer. Bästa dorsningen. Svamp! Yes, yes! Jag vill inte vända på den där banan, okej. Extra banan i fickan. Nu är det dags att gå här. Så, han efter sig fyra bananer på mållinjen. Då vet man att Yoshi har vunnit. Och nu rör vi oss vidare till Moon View Highway. Eller också en mycket bättre version av Toad's Turnpike. Jaha, nu råkar jag hålla in i stoppen för länge. Nu behöver jag alltså köra upp. Åh, titta vad jag har! Så jag börjar kanske komma ner här. Nej, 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 du inte... Nej! Shit. Skit. Okej, vad bra. Yes! En shit, shit! Yes, och nu är man framme på tredje plats. Kör in. Åh nej. Nu kommer någon där framme och åka på någonting. Och det var... Ja, vem var det? Nej, Yoshi. Nej. Här måste man köra försiktigt. What funky Kong? Vad är du här framme? Nej, typ. Ja, men vad? Dunder, blomkål, banditer. Varför skulle jag åka på den där så lätt? Säg det utan. Funky Kong får inte vinna loppet. Det skulle vara bättre om jag var han, men... Ja, men gud. Men hur gick det här till då? Åh bra. Men Fläskberg, vad, hur kom du hit? Precis, vad kommer? Men alltså, vad är hela... Yes, skicka framåt.
bara träffa någon. Och så blir man liten också. Trea. Kan jag komma till? Jag vet vem som leder, det är Vario. Svamp! Yes! Och en bil. Yes, nu har jag en valsning. Så måste vi hålla ut. Nej, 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 kom igen, Yoshi, Yoshi. Yes! Okej, nu är vi på Bowser's Castle. Så jag från början här, då var jag alltid Yoshi. Så vi får se om det här håller sig. Okej, jag tror jag... Yes, nu fick jag en bra start igen. Hup! Nej, ja, men vad är hela... Det är inte där till. Aj! Shit, funky. Yes, item på den här fara. Bullet! Yes! Yes, nu är man i ledningen igen. Åh nej, bort fluga. Okej, swamp. Ska jag dodgea de här? Det är så, vad du vill ge. Ska vi försöka ha... Okej. Nej, jag missar. Jag måste få bättre item. Woho! Hej, yes! Jag dodgear den! Oj, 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 det var någon som är bombad. Shit, jag vill inte ha bananer. Vad, han körde in? Oj nej, nu körde jag in i... Nej, var kom ni ifrån då? Yes, kasta! Vad hände egentligen? Okej, vem är som leder? Vem var? Vad händer egentligen? Och nej, någon med ostmålen. Okej, nu är det lite tajt här. Det var ju Dry Bowser och Baby Peach. Ligger det med väg. Åh nej, nej, nej. Bakåt. Så bombar någon. Yes! Man blir bombad! Yes! Vad är det? Är det Koopa och Toad som leder? Nej, varför kastar jag den framåt för? Åh, bra, blåskal, blåskal, kom igen! Yes, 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 håll i! Får inte fejla nu. Kom inget blåskal, tack! Wow, boost! Nej! Nej, men kör om! Vem kör om? Åh oh, nej, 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 nej. Kom igen, jag måste få något bra, få något bra. Nej, grönskal! Jag vill vinna! Men varför kommer på mig då för? Vi kommer till den här måste jag vinna på. Jag minns bara att jag, när jag körde det här från början, då var jag bara Yoshi. Jag kunde vinna väldigt bra. Så. Nej. Wow. Ah! Wow, jag klarade mig precis. Svampar! Luigi! Hej!
Yes, kasta bort den där. Nu måste man vara försiktig här. Här är svåraste kurvan. Yes. Ta fram dodgning. Så klarar vi oss på det här. Så den här banan är svår. Nej, varför kastar jag bort den där för? Bra, jag fick en annan dodgning. Så, stigra. Jag missade när jag körde den här för 3 år sedan. Så kom det ett blåskal. Och blåskalet träffade alla. Utom jag. Eller jag och alla som var framför mig. Så hade jag lätt att gå om och kunna vinna. Får jag inte köra på mitt eget block? Hade ju varit skitdåligt. Nej, nej vad fan. Vad gör jag? Ja, men nej, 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 nej. Oj, jag hade ett stort försprång ändå. Boom, vad Luigi åkte på något. Nej. Ja, men ett till, vad är det här för dunder, blomkål, banditer? Åh nej, vad Luigi kommer i kapp. De måste göra någonting snabbt nu. Och han kastar fram bananer. Nej, nu missar jag den där. Han kör av. Wow, nu är det en bra dåsning här. Nej, nu ligger det bananer här också. Okay. För 3:e gången. Mm. Bombblixt. Alla blir små utom jag. Jag har ju jättestor chans att vinna. Jag har ingen chans att förlora. Yoshi måste vinna. Nej, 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 kör inte av. Oj, för 4 blåskal. Helt otroligt.